säger jag 6. Ja, ah, vad gör du? Får du 5? Mm. Om jag gissar på. Ja. Då ska jag ha 300 guld i samma. Okej. Det är 300 000. Okej. Okay. Jag tror du får 7. 13, 35, 0. Ja, alltså jag skulle med typa 1000. Ja, det skulle ju kunna gå i och för sig. Rent jag har också gissat. Jag vill också ha 10 000 guld som jag har rätt. Nej, jag tycker om dig, baby. Vad sa du då, Lenore? Ja, nu har jag också gissat. Jag vill också ha 10 000 guld som jag har rätt. Mm. Mm. 10 000. Inte en guld under. Nej, jag ska gå och natta min dotter. Hej. Gör det. Ja. Hej. Hej. Hälsan från mig. Säg att Boogeyman är under sängen. Det är kvaligt. Ja, jag börjar öppna den här. Nu kommer jag bara öppna dem snabbt som fan här. Är ni med? Håll i hatten. Ja. Ja, en legendary första. Mej. Nice. Den måste vi nästan ha ju. Öppna nästa. En. Tre blå. Nu kommer jag säkert få skitmånga i början bara för att... Två. Anna, nice. Då måste vi mäta på. Fast den är inte så snygg. Rip. Va? Varför trycker jag på back? Jag vill lika snabbt trycka på open box igen. Peanut butter spray, den måste man ha. Den är viktig. Två blå, what the fuck. Vilken här är? Ja, den tar vi. Den tar han. Allt annat är viktigt. Den är skippad med mig. Det kommer bara bli blå och grå resten här säkert. Grå, grå, blå. Åh, oh, den är lite cool. Nej, jag tar dem som är coola. Åh, oh, den måste vara. Den måste vara. Det kommer ta evigheter att öppna om jag ska gå igenom varandra prylar för. Mm. Vad är det? Skin. Den är ju faktiskt tjusig. Den är rätt kaxig också. I natt. Är säsongen imorgon? Nej. Onsdag tror jag vi kom fram till. Men du missar att trycka på knappen. Du stänger rutan. Aha. Ja. Okej, då förstår jag mig. Ja, det är mercy skin inte riktigt nice. Du får det av mig. Jag får equipa dem sen då. Jag är för snabb. Nu börjar det likna mina vanliga lootboxes. Grå, grå, blå. Ja, legendary. Aha, men den duplicate, räknas den då då? Eller räknas den inte? Det är frågan. Vad sa hon? Fuck that shit. 3. Okej. Okay. Åh, 2 diva skins. Vem var det? Nej, det var en emote. Ja, den tar vi. Jaha, just det. Man måste ju trycka här med nu. RIP. Nu fattar jag vad ni menar. Ja. Den är cool. Jag lovar, jag kommer få alla de här skinsarna. Det är ju fortfarande en lögn där. Ja, det är sant. Tre grå och en blå. Den är ju så lite cool, tycker jag.
Och så gillar den när han står och håller om Turrenton. Jag har plast som sitter fast mot den. Är det så spännande så du sitter och tuggar på möblerna hemma eller vadå? Ta bort det då, Rex. Mm. Jag blir fan och tuggar på plasten. Ja, precis. Bums. Den var lite cool. Mm-hmm. Nej, det är skönt. Aha. Fan, whinar de då? Skojar du? Hur många har öppnat nu? Jag har bara 4 Luna-boxer kvar. Typ en 10 cm plats. Oh, den. En legendary till. 4 då. Nej, 5. Ja, men den har ju fått 3 gånger nu. Den är ju med legendary. Ja, 5 då. Den är lite snyggare dock. Fan, den lådan var riktigt awesome. Förutom den där. Är det 5 det räknas? Okej. Ja, 5. Samma skin 3 gånger. Ja. Kolla, jag får alla skinsen de här. För att jag spelade när det var event, så de lådorna är ju kvar. Men nu är de lådorna slut, så nu är det vanliga. Så de försvinner ju inte när alltså, eventet är slut. Mm. Jaha, det var bara en victory pose. Tror att en låda öppnade. Och 5 legendary. Okej. Okay. Den måste man ha på Bastion. Den är för god. Förbannat var trött och drog världens tabbe. Råkade slå av avaktivera nätverkskortet i en av mina servrar som står i Stockholm. Oh, den låter jobbig, rätt? Ja. Jag har inte öppnat en låda under New Year-eventet. Det är därför jag får dem. Så här har du ju julevent-grejer också. För då har jag inte, det är ingen låda öppnad på den här i princip. Och typ 102 kanske. Så jag har ju inte köpt 100 lådor utan jag har ju liksom bara gett fan hur jag får. Du har spelat. Precis. Det var väl ett par stycken när du fick det där account av mig också. Ja, det var nog 25 var det nog. Mm. Den ska vi. Ja, måste. Mm, så. Nu var jul. Nu kommer Halloween-grejen här. Mm. Och då är jag bara spelande. Ja. Det var Halloween. Jag vill ha godisgrejen till Anna. Mm. Fan är det här? Nu får jag bara grå och blå. Det är bra för mig. Bara grå och blå. Den kan man ju då. Inte för jag spelar Bastion. Ja, den är lite coolig. Crap. Jävla Anna godislådan. Kom igen nu. Ja.
Nu är det som det brukar vara. Grå, grå, blå, grå. Så är det bara IO. Grå, grå, blå, grå. Grå, grå, lila, grå. Blå, grå, blå, grå. Den är nice. Den ska vi ha. Har något skin nu. 6 legendary. Junkrat. Dr. Junkenstein. Ja, den är cool. Ja. Anna. Nej. Lilla Torbjörnsken. Plommon. Ja, den kör vi. Nu kommer det bara... Ska jag skärpa mig? Ja, jag blir så mycket väl sagt. Ah, en legendary till. 7. Den är ju cool. Joker. Jester. Den ska jag ha istället. Ja. 7, det blir nog inte så många mer än sådär känns som. Då får Linn Oris rätt. Är det så? Ja. Oj, vad gjorde han? Okej. Det är inte bra. Nej, no, för att. Ah, där kom den till. 8. Den är faktiskt med lite smålöcker. Och sen skiter vi, för den andra var coolare. Ja, absolut. Jag tycker den Jester är awesome på riktigt. Ja, vad fan är de slut nu? Ja. Nähä, jag har 35 vanliga lootboxer alltså, också. Tänk på what the fuck. Öppna med dem då. Ja, precis. Fula mig jävligt snygg. Ja, 35 var det nog när du... Ja. Jag vet vad jämnt antal. Mm. Den ska vi ha. Pupple. Kom igen nu då. Må jag nu? 8. Ja. Ja, 8. Får jag vet att det var ett jämnt antal. Ja, men alltså, ja. I femtal så var det jämnt. Där var en till. Nej. Ja, den är ju bland de fulaste av dem allihop, tror jag. Förutom Saria-skinnarna. Det var jämnt elbart på 5, om jag säger så. Va, fick jag en till? Vilken var det jag fick? Trace. Jaha, var det en legend där? Mm. Det var ju hur tråkigt som helst. Den tar vi. En till. Oh, Reinhardt. World of Warcraft. Skinnat. Typisch. Du hade kunnat få rätt, Lenorias. Jag hörde det röda där bak. Men jag öppnade resten också. Då fick du inte rätt längre. Va? Mm. Så vadå? Jag är mer än 7 så fortsätter du. Ja. Vadå? Nej. Kom igen 14. Ja, det är inte omöjligt. Vad fick du då?
Han är uppe i 10 nu. Ja. Fick han 10 000 guld så då? Nej, han fick inte mina heller. Jag som ville slå Ghost i guldisa. Ja. Kom igen då. Alltså, du får ta en till nu, men sen ingen mer. Då får jag rätt på 11. Okej, okay, subject. Jag lovar, jag ska anstränga mig. För att ta en guld till. Ah, jag var en till. Har du fått en bra då? Bra, jag har fått några coola. 11, nu är vi på 11. Det är ju 17 lådor kvar alltså. Mm. Det känns som att få en per 10 ungefär. Ja, det kan bli 12 då. Mm. Där var en till. Jag är så hemskt ledsen subject. Fast det var pengar, räknas det ändå då? Ja, det gör det. Såklart. Den måste vi ha. Är det pengar så räknas det inte. Jo då, ja, de säger är det legendary så är det legendary. Mm-hmm. Förlåt subject. Oh, det skinnet är snyggt till fan. Jag får gå igenom alla sen. Var det någon som hade sagt 12? Ja, så har det satt 13. Nej, 13 så det, ja. Gud, Ganyuski. Ja, 14. Sa du 12, trölen? Eller luras han? Ah, där var han till! Ja, en av de snyggaste Saria-skinnen i alla fall. Var uppe i 13 nu då. Nej, glöm det. Aha, okay, jag står det. Jag har ingen aning om hur lådor är kvar. Den ska jag. Citron. Är det 5 lootboxer kvar? Mm. Behöver du en till Rex eller? Men det här 1 på 10 stämmer nog ganska så bra. Mm. Två lootboxes kvar. Vinnex Oras annars alla. Öppna bäst den här så. Ja, den sista annars så ska jag verkligen anstränga mig. Kolla nu. Tyvärr. Rex. Den är